Håll on fire, Mike! Hallå, hallå! Välkommen till Fire Mike öppna paket. Och kolla här. Vilket rejält paket har vi kommit. Vad kan det här innehålla för intressanta grejer? Det ser vi kanske upp det. Se vad som händer. Nu så kommer sanningens ögonblick. Vad tanken är i det här paketet? Jag ser, kan vi bruka den? Kommer den? Då ska vi se, vad är det här för något konstigt? Okej, jag var två stycken. Oj, det blev helt svart i alltihopa. Jag försvann och försvann allt. Nej, jag får ta upp den som är så vi får se. Jag backar bak mig lite grann. Det är sån här. Som man sätter bak i bilen på box. Ja, på ryggstödet. Och då har man massa fack och grejer. Man kan ha grejer i. Och ja, det kan bli intressant att se om den här verkligen fungerar. Jag vet inte ens vilket håll den ska vara på. Den ska vara på något jävla håll. Japp. Den ska vara på det hålet, ser jag. För det hålet är där. Så ska man ha den. På det viset. Men vad man ska ha den här till. Eller man kan bara stoppa grejer i eller något. Och en ficka. Och sen har de läskhållare här. På båda sidorna. Men det är någon tyg, filtaktigt material. Sen ska man försöka få den här till att sättas. Jag tror. Den sitter så. Den sitter runt nackstödet. Det är några in, fastnar jag själv i den. Någon kroka här i botten. Som ska sättas fast på något sätt. Men vi får se hur det fungerar i bilen. Men det fungerar så skitbra. I alla fall det är lätt 10 av 10. Men vi får kolla vad som händer. Men jag tror jag har en bild på det här också. Så att jag lägger in den. Så ska den se ut i alla fall. När jag väl får in den. Ha det bra så länge, så ses vi i en annan video. Glöm inte att följa min kanal. Ha det gott, tjingling!